God morgon, idag är det fredag. Jag ska shoppa då med Olivia. Vi ska ta moppen eller något. Och så ska vi typ till Lyckeby. Nej, inte riktigt. Alltså jag ska inte, det är inte något speciellt direkt som jag ska köpa, men jag vill bara göra någonting idag för jag är ledig. Så att jag vill liksom passa på dagen. Här är min outfit. Kjol från Stradivarius och topp från Stradivarius också. Det är en sån öppen rygg, jag tror man ser i spegeln. Och sen väska från Shein. Jag tror jag har med mig allting jag behöver. Klockan är typ 11. Tror jag. Jag bara, jag lovar ingenting. Och Liv är bara iväg jättelänge. Klockan är 6:11 när vi åkte typ 11:30 hemifrån. Och vi har handlat en del, eller vi har mest handlat mat, men nu har jag handlat. Och det var två. Och sen har jag två stora på, så jag tänker jag kan visa vad vi handlar också. Och det kanske är lite kul, men då ska vi se vad jag köpte själv, liksom, eller vad man säger. Jag är inne på Rusta, nu köpte jag en överfransbilar för jag har tappat bort mig. Jag tror den är svirig, men jag har bara inte orkat hämta den. Så att, nu köpte jag en ny, jag hoppas den är helt fin. Min förra var sämst ändå, så att, det var liksom inte jättemycket. Och sen massa tuffsar, jag vet inte ens vad de kostade. Men det är jättebra. Jaha. Jag brukar köpa blonda, men nu köpte jag svarta. Men det kanske är skitfult. Och sen en till sån här. Och stor. Jag vet inte hur det var när jag sminkar mig eller typ smörjer in kroppen och så. Efter jag rakat mig lite så. Jag är fortfarande jättetorr efter Italien, så jag bränner ju mig jättemycket. Det är typ torr fortfarande. Jag köpte en större förpackning än vad jag hade innan. Jag tror att min var 150 ml, men den här är 300. Så det är bra. Men det är fortfarande lite kvar i den jag har. Kvar. Eller den jag har från innan liksom. Sen på Lindex köpte jag lite trosor. Det tänkte jag inte visa. Och sen var det på Normal. Det köpte jag rätt läppglanset. Jag har det i en mörkare färg. Typ 006 då. Det är Lifter Gloss från Maybelline. Om det kan bli fokus. Den i 002 Ice heter den. Den här var jättefin. Den är så lite ljus rosa typ. 99 kostar den. Sen köpte jag på Normal bomullspads för 8 kronor och en ljusblender för min jätteäckliga. Jag vet inte vad som har hänt med den, men den är typ så här helt oljig, eller alltså om man nu, alltså även fast jag tvättar den liksom hur mycket som helst, så blir den riktigt äcklig. Så det skulle bli skönt att byta ut den. Jag vill ha en blå för att göra att det är såhär matchat med min såhär då. Jag vet inte vad jag har en blå med såhär, men jag hittar den. Jag hoppas den är helt okej. Och så jag märker inga skillnad på beauty blender. Den kostade kanske 30-40 någonting. Sen är det en massa kvitton här. Olivia köpte också bomullspads. Sen på Lindex köpte jag också den här nipple covers för 80. Jag brukar egentligen beställa dem på Shein för de är så mycket billigare där. Men nu kan jag inte beställa det. Så jag har dem så länge. Så får jag beställa till bifäll eller någonting, lite sådana grejer som jag behöver. Och sen på Gina köpte jag den här vanliga vita långärmade soft touch crew neck heter den. Jag älskar den här kollektionen, så här skims dupes typ. Och sen har den en svitt här också. Jättebra att ha basic plagg. Jag har ingen helt vanlig vit långärmad som jag gillar, så det behövde jag. Det var mycket grejer jag kände att jag köpte en. Jaja, det var mest små grejer. Ska jag visa vad jag köpte på Citygross. Jag lyssnade här vid, jag köpte tre regnkampos för det är skärgårdsfestivalen snart. Så att då köpte vi en till mig, Amanda och Olivia. Ifall det regnar så kan jag ha dem. Och nu har jag köpt den här då. Popcorn, karamelliserade. Jag köpte Amanda och chips. De här äter med de här till Amanda. Sen köpte vi två dipper. Sour cream båda två. Och två gräddfil till dem. Sen två stycken 2 liters vanlig cola såklart. Inte zero.
en tropisk juice, för det, alltså alla apelsinjuice på Citygross var slut. I alla fall från Brav, och sen orkade jag inte hålla på och kolla, för jag vill inte ha med en massa sånt här. Men tropisk juice och mjölk i alla fall. Tomaten har ju öppnat såhär. En sån här burk med plommon, köttbullstomater eller vad det är. Plommontomater till tacosen. Vi ska äta tacos ungefär. En burk med majs. Eldorado. Hatar majs. Crème fraîche. Salsa. Och tacokrydda. Sen chips. Jag köper alltid chili. Smaken bara om de har skitgå. Fast jag vill ha lite ost. Den som är uppe också, men det är ingen annan med det. Vanliga tacobröd. Två gurkor. Ost. Den var slut. Och sen köpte vi jordgubbssoppor. Så kanske jättelite. Det här ser så äckligt ut, men det är blandfärs. Jag tror man har blandfärs i tacos. Eller så är det nötfärs. Men vi köpte blandfärs. I alla fall. Och sen vegetarisk till att hända. Det var i alla fall allt jag köpte. Jag ska lägga in allt detta i kylen och sen ska jag gå upp och ställa mitt rum sådär. Bädda om, torka och så kanske. Om jag orkar. Jag vet inte. Mitt rum skriker liksom verkligen på hjälp, känner jag. Det är grejer överallt. I här har jag massa grejer här och här och... Ja. Jag behöver ställa nu. Sen har jag tvättat mina tänklare. De ligger i torktumlen. Så jag tänker att jag ska byta dem också. För att senaste gången jag bytte hade jag inga sådana här stora fodral. Så då var jag tvungen att... Alltså jag har bara lagt dem här nu. För att de har inga fodral på det. Ska jag sätta upp kameran någonstans kanske. Vad är mitt stativ? Jag har ju faktiskt ett stativ. Sen tänker jag att jag kanske ska lägga in lite tvätt och så. För jag har lite grejer som jag behöver tvätta. Jag hade verkligen börjat rensa under min säng för att jag har så här massa skit där under. Men jag orkar inte göra det idag. Så det blir ett projekt någon annan gång. Jag måste verkligen köpa bättre förvaring under sängen. För att jag har ju allting där liksom. Sådär, jag har bytt sängklädare. Tagit undan allting på golvet så. Nu behöver jag slänga detta skräpet. Gå ut med ett sopor då. Och lägga in min tvätt. Som är där. Och sen ska jag torka av lite. På nattesbordet här. Och speglar och sånt där också. Jag hoppas att det går bort. Det går inte bort i ögonbrunt färg. Som jag inte orkar ta bort när jag spillde. Sen den här växten är död. Jag tror att jag ser över vattnet sen. Jag vet inte vad som är. Och sen behöver jag dammsuga och moppa golvet. Men jag funderar på om jag ska kolla lite. Om jag kan rensa ut lite under sängen också. För jag tror att jag ska göra det nu.
Det är lite svårt att filma, men jag ska se om jag kan rösa ut lite i alla fall, för det är kaos. Jag måste köpa typ bättre lådor och lägga liksom allting i lådor så att jag kan göra rent. Eller så dammsuga och så under sängen, för nu kan jag inte det. Men jag ska kolla i vad jag har. För jag använder typ en femtedel av allt som jag har där under liksom. Nu har jag börjat rensa under sängen. Har lite skräp. Den där ska jag inte slänga, men jag har rensat ut massa kläder jag inte ska. Och sen det här är en massa grejer som låg under sängen som jag har tagit bort nu. Och här är en massa damm som kommer liksom från sängen. Ska visa hur det ser ut. Oh my god, fy. Alltså nu ska jag dammsuga bort allt detta. Alltså nu ska jag sätta dit grejerna under sängen igen. Jag har ändå fått bort det mesta. Oj. Så under sängen. För att jag lyckades rensa ut två lådor här. Så att jag har lagt grejer här. Så det känns väldigt bra. Nu ligger typ det mesta i lådor i alla fall. Så nu ska jag dammsuga det. Det är ju äckligt. Nu är det bara det sista kvar och det är att moppa. Den här moppen är lite katastrof. Men jag har dammsugit hela golvet och plockat undan och så. Så nu ska jag bara moppa hela golvet. Mitt rum är enklare heller. Istället att jag har moppat och allting nu. Jag har min dator. Och det är uppe av hans. Jag ska ta in det. Mitt rum och min necessär och så det måste jag också fixa. För att jag har två hyllor här i den här i skåpet, men det är kaosrum så jag får inte plats att ha min min sminknecessär där. Så då måste jag ha den typ här framme. Så här blev det i alla fall. Det är nya lakan, allt det här rent och det dammsugit och moppat. Ja, det är bara den påsen och lite där. Jag har liksom till och med tvättat mina skor till jobbet. Alltså, jag brukar ju alltid tvätta mina jobbkläder varje dag. Eller när jag använder dem liksom. Men jag tvättade till och med mina skor i förgår eller någonting. Det är som att jag var ledig nu två dagar så att jag har en hand om torka. Sen har jag min påse här också som jag ska lägga in i garderoben och lägga allting på sin plats. Men först ska jag gå in i duschen. Det ska bli riktigt nice. Sen kanske jag ska sätta mig typ äta chips och dipp eller något. Jag lägger in två maskiner. Jag lägger in två. Det är så här en svart och en vit maskin också. Så det är klart som en timme. Jag ska i alla fall gå in i duschen och så. Så ses vi sen. Så ska vi laga mat kanske. Så har jag duschat och som. Vi har varit ute med hundarna och lagat tacos, så jag har verkligen en finne mitt mellan ögonen. Nu ska jag ge Zoe mat, hon gillar den här maten väldigt mycket. Alltså jag kan ju liksom inte hålla i skålen och ditt ansikte är där i. Nu kommer Hugo också för att han gillar också den här maten. Och Elsa. Alltså de liksom kände den lukten. Nej Elsa. Det här är sås. Från övervåningen. Det luktar dock väldigt mycket. Alltså så. Tonfisk blev det då. Jag ska i alla fall bara hänga dessa två maskiner. Som jag la in innan. Alltså jag bara chansade. Jag bara tog 30 grader på båda. Så jag hoppas inte någonting har satt. Så jag ska hänga upp det. Sen ska jag bara sätta tänderna väl och gå och lägga mig. Och sen jobba imorgon. Så att, jag tänker att vi kanske ses imorgon. Det beror på om jag vloggar eller inte. Det märker vi. God morgon, det är lördag. Och jag ska jobba. Jag tror jag sa det igår att jag skulle jobba hela helgen. Jag har fint ljus till det här nu sen jag. Man ser inte mig någonting. Men jag ska i alla fall, jag är på jobbagering nu. Så jag ska gå in. Jag slutar 16 och när jag kommer hem så tänker jag att jag kanske ska städa bilen och det. Alltså göra rent på insidan i alla fall. Och så här fixa till det lite. För att känna att det verkligen behövs. Så se om jag orkar den. Nu ska jag gå in i alla fall till jobbet. Jag är hemma. Jag har precis duschat och bytt om. Nu ska jag sminka mig. Jag ska iväg ikväll. Och träffa några kompisar. Gud. Min hand är så bläktig. För att jag har ju tänderna.
Så att, det var problem med ansiktet, men jag vet inte vad jag ska på mig ikväll. Så det kanske jag ska välja nu. Sen är det så att vi ska äta thai-mat. Så det är jag avstaggad på. Jättehungrig också, vet du. Det var lax på jobbet och jag gillar inte lax. Så jag åt så här, två potatisar typ. Så på det. Jag måste äta. Jag har fixat klart mig, eller men jag bara sminkat mig. Inte fixat min hår. Jag ska göra det. Men jag måste inte på att jag ska torka, så jag tror att jag ska äta så länge. Och här har jag tagit fram två outfitförslag. Antingen så har jag min sån här långa skimsklänning. Och typ en kavaj. Eller så har jag min sån här möpperrygg och en lång kjol. Jag får se lite hur jag gör. Jag vet inte riktigt när vi ska åka hem heller, men nu ska jag äta i alla fall. Jag är klar här med min outfit. Jag har den där med öppen rygg. Sen långkjolen och kavaj. Men jag tror jag ska ta med mig en jacka. Vi ska gå från bussen sen. Så det är nog skönt. Eller någon tröja men inte jacka. Jag har inga varma jackor.